Du ser så brun ut och så kommer jag, grisen. Där är mitt vatten. Det fanns inga stora glas. Nej, jag tar det lilla. Är du taggad? Ja. Vad bleka vi såg ut nu. Okej. Vi har inte så mycket, jag har inte så mycket tid att vlogga de kommande dagarna. Så jag tänkte att jag vill ändå leverera 2 videos i veckan ungefär. Så då har jag tvingat med mig. Du måste ha lite bättre energi. Du måste inte. Så nu har jag tvingat med mig John på en video här. Och det vi ska göra är att jag har frågat folk på Instagram om de kan skicka in frågor. Alltså tjejer kan skicka in frågor som de inte vågar fråga killar som John ska svara på. Kommer jag bli hatad av alla killar? Ja. Okej. Okay. Nej, det kommer du absolut inte. Prata killar på samma sätt om tjejer som tjejer pratar om killar. Du har ju ändå varit med på ett par tjejer middagar så att säga. Alltså jag tror inte det är exakt likadant. Jag tror att jargongen är lite annorlunda. Men ändå så när man har varit med tjejer så alltså va? Pratar ni killar på samma sätt om tjejer? Jo, alltså ja, mer eller mindre så skulle jag väl säga att alltså många killar, alltså jag tänkte väl att det var tvärtom. Jag tänkte väl att det så kallat grabbsnack brukar ni säga hela tiden. Killsnack, men jag tycker att när jag har varit med tjejerna, dina kompisar, så är det minst lika mycket tjejsnack som ja, killsnack. Ja, absolut. Så att, menar, där tycker jag sexsnack. Nej, men när du pratar om allt liksom detaljerat och detaljerat? Pratar ni detaljerat? Jag vet inte. Sluta nu, du kan inte vara med i det här. Nej, alltså, det beror ju på om människor man pratar med. Men, alltså, men okej, vi säger så här. Nu sätter jag upp ett scenario. När du och jag träffades, alltså för 10 år sedan, där i början, första gången. Mm. När vi träffades, gick du och pratade med dina grabbar om det då? Att jag träffade dig? Ja. Var det liksom en grej ni pratade om? Ja, såklart. Var det så här, vi sitter och smsar varje kväll? Nej. Då är det inte samma sak. Nej. Vi tjejer är så här, herregud, nu har han smsat mig. Alltså ni kanske, men det skiljer sig för kanske från person till person. Medan jag kanske inte är lika mycket så där som ni är. Ni kanske är lite mer, vad tänkte han med det smset? Ni försöker dra typ så här. Det är värsta analysen. Ja, analysen. Jag är lite mer kanske. Jag bara lyssnar på det som sägs och sen så, alltså jag vet inte, vi dyker inte så djupt in i det. Nej, ni gör inte det. Nej, inte de jag i alla fall. Ni pratar mer ytligt om det. Inte ytligt, men vi, alltså, ni drar bara sex story. Nej, men det är typ så här, alltså det är inte så här, inte svarat på 2 timmar och betyder det något? Nej, men det kommer någon konstig sådana frågor också. Men du skulle säga att ni också pratar om det. Ja, jag skulle säga. Men alltså, inte på samma sätt som vi gör. Jo, men alltså det, jo, typ. Ja, typ. Typ. Ja, alltså, typ. Ja, typ. Är det jobbigt att prata känslor och kärlek med dina killkompisar? Eller är det jobbigt som kille att göra det generellt? Ja, det tror jag. Alltså kanske lite. Men man har ju vissa personer man kan prata med det om. Men sen vissa man inte kan prata med dem. Alltså jag kan ju inte prata med. Men det har ju jag med. Ja, såklart. Men generellt kan du känna att det är. Generellt så kanske man inte gör det. Varför? Med bara någon random. Nej, men generellt som kille. Ja. Tror du att vissa killar tycker att det är jobbigt att prata? Jag tror att det är känslor. Jobbigare för killar att prata känslor än tjejer generellt sett. Varför tror du det? Jag vet inte, jag tror att det är killar försöker vara mer macho och liksom inte låtsas som att saker tar på dem kanske. Bra svar. Vem tycker du ska ta initiativet till första kyssen och sånt där? Alltså, för mig det spelar ingen roll, alltså den som känner att den får skönt läge liksom. Då är det bara smasha. Om man har fattat vibbarna rätt alltså. Alltså då, jag tycker om man har fattat vibbarna rätt så känns det som att alltså båda borde kliva. Men det kommer ju oftast vara en som är lite modigare i relationen som vågar ta det där klivet. För man märker ju av när båda är sugna på det liksom. Och då är det väl den som är mest modig och tänker att nej fan, nu kör jag bara. Så då han sitter där och fegar eller hon sitter där och fegar. Nu kliver jag dit liksom. Så pengar också. Nej. Vad är grejen med att leka svår och spela spelet? Alltså vi har ju aldrig det är spelat, samma sak för tjejer. Men vi har ju aldrig varit med och spelat spelet. Nej, men jag har ju varit med på distans. Skype.
Nej, men andra har jag hört att folk ska spela svårare, men det tycker inte jag heller. Det är grejer med det. Det är oftast killar som är lite så, tycker du inte? Tycker jag verkligen inte, det är tvärtom. Alltså det är väl generellt sett så att killarna ska jaga tjejerna. Det är väl det som är lite känt liksom. Ja, ah, okej. Okay. Eller? Ja, jo, men jag har faktiskt det. Och alltså, jag tycker liksom att... Men jag får ställa en fråga här. Tror du att killar tycker att det är avtändande när tjejer spelar svåra? Ja, jag tycker att det är också... För du har fast... Jag tror att du gillade att jag lekte lite svårt. Ja, men det är också från person till person. Det är klart att alltså, många gillar ju jakten. Många är ju intresserade av det här spänningen att kunna få någonting som är omöjligt. Förstår du vad jag menar? Någonting som... Ja, hon dissar mig liksom. Nu jävlar. Förstår du? Jävla ja, men nu ska jag bevisa att hon ska gilla mig ändå. Liksom. Men nu skulle... Alltså, nu hade jag sagt... Alltså, spela inte det här spelet. Det är bara onödigt. Vad tror du är dina dagar idag om du skulle vara singel och du och jag skulle börja träffa varandra? Hade du tyckt att det var nice att jag var svår? Vi är ändå 28 år gamla i år. Hade du tyckt det var nice? Låt oss vara ärliga. Nej, men alltså, det är ju samtidigt svårt att säga. Hade du varit för på mig eller kanske varit det fulla du direkt? Nej, men du fattar det. Men... Hade du inte varit tillsammans? Jo, men alltså till exempel hade jag kommit hem och sovit hos dig 2 dagar och du hade varit exakt som du är nu. Då kanske inte det hade varit liksom... Alltså jag hade ju varit tillsammans, men det är inte det jag säger. Men du förstår vad jag menar för en människa som liksom kliver in... Fast jag förstår precis vad du fattar vad jag menar. Jag hade ju inte heller varit mig själv till... Alltså jag hade ju varit mig själv till 100%, men jag kanske hade tonat ner vissa bitar av mig. Ja, liksom. Ja, men det gör man ju. Ja, såklart. Liksom. Jag kanske inte hade tagit fram Terragunnen och börjat massera mig själv. Eller tagit fram ismaskinen och isat 3 gånger första gången du sov över hos mig. Men efter 10 år in på relationen, då får man ju brösta sånt. Man tar ju sånt stegvis, det gör ju vem som helst, tror jag. Ja, det blir ju lite skillnad faktiskt efter 10 år. Ja, såklart. Men vad var det jag tänkte faktiskt på någonting. Vad är svaret på frågan? Vad var frågan? Jakten. Nej, men vad är grejen med... Jag tror att det är människor är rädda för att spela för enkel. Om man är för enkel så kanske killen tappar intresset eller tjejen tappar intresset. Okej, det var min fråga. Din tanke om alla dina singelkompisar nu, säger vi. Tror du att de hellre föredrar att man ska vara lite på svår från? Ja, det gör jag. För det mesta, skulle jag säga. Fast de gillar jakten, det är som jag säger till dig. Jag tror det är i slutet av dem. Ja, men, och sen då när de får... ja, men ursprungligen. När de får tjejen, säger vi. Mm. Då är hon antingen så pass nice att de vill vara tillsammans, eller så är det att de har tröttnat och tycker inte det är nice längre. Åh gud, vad jobbigt det blir nu för alla singlar där ute. Ja, men det handlar om att hitta balans. Man måste ju läsa av personen. Mm. Men samtidigt vara sig själv. Om inte personen uppskattar dig för den du är, då ska du ju inte vara med den personen. Mm. Okej, nästa fråga. Tycker ni killar att det är äckligt med mens? Nej, jag kan ju bara svara från mina egna åsikter. Och jag anser inte att det är äckligt med mens. Det är någonting fullt naturligt. Och sen så... Klart jag inte vill doppa i min te och använda det som tepåse kanske i mitt te, men alltså nej. Att det händer, det är ju... Jag har hört att det är väldigt bra att dricka sitt blod. Okej, skitsamma, det var jätteäckligt sör. Jätteäckligt sör. Nej, men alltså det är klart, det är inte liksom... Men det är nog fullt naturligt. Sen liksom, jag har ju varit med på 2 förlossningar när liksom moderkakan har varit. Tror du att det har blivit lite annorlunda sen vi blev tillsammans? Jag tror ju såklart för 10 år sedan saker har gått framåt och folk är mer öppna med saker. Men du är ju mer, och sen är du ju tillsammans med mig också, som inte alls blir med sånt. Men när jag blir med sånt också, jag har aldrig varit det. Alltså en av sakerna jag fastnade för var att du rapade första gången vi käkade tillsammans. Alltså, nej, jag är inte det där som... du kär i mig. Ja, men typ liksom. Så det var så... Men generellt tror du att vissa killar tycker det? Vissa tycker det är jätteäckligt, för vissa kanske inte gillar blod överhuvudtaget. Sen vissa, det är ju som... Alltså, som dig, att de tycker bara det är så naturligt. Ja, det är ju fett naturligt. Men sen så liksom saker som är naturligt... Alltså, att du bajsar är ju också naturligt. Men sen kanske inte jag vill softa där inne med toa med dig. Förstår jag menar? Jag hör dig. Det är lite så. Ja, men jag fattar vad du menar. Är det sant att killar måste klia sig på ballen jätteofta? Eller är det bara en dålig bortförklaring? Det är nog bara en jättedålig bortförklaring. Det är väl en slags trygghet. Vadå, det är det? Det är snoppen alltså. Nej, men alltså ha en hand på ballen liksom. Men det är jättekonstigt, men jag... Nej, men fast jag är ju också sån som har... Jag handlar mina för byxan jätteofta. Ja. Fast det är mer på magen, eller på Venusberget. Ja, alltså jag vet inte. Vet ni varför? Alltså,
Jag men det är en dålig bortförklaring. Ja, alltså jag vet inte, vissa har ju kanske något att det kliar mycket. Nej, men alltså, det kan ju bli svettigt på sommaren. Jag tror man vill kria då. Nej, men man måste men om man liksom går kanske, man måste flytta på paketet så det ligger rätt. Liksom. Mm. Det är ju fullt möjligt. Ja, okej. Okay. Kollar ni killar omedvetet på tjejer fast ni är i en relation? Omedvetet? Mm. Jag kollar medvetet på tjejer fast vi är i en relation. Men jag kan ju säga till dig om jag kollar på en tjej. Ja. Men kollar du av en speciell anledning? Ja, det är klart man alltid kollar av en anledning. Alltså, vad kollar du? Jag kollar inte någonting, men man kollar ju. Alltså. Ja. Alltså, jag kollar alltid på människor, människor intresserar mig. Mm. Så jag behöver inte kolla bara för att det är en snygg tjej eller en snygg kille eller vad som helst. Ja, men fast jag tror att det är frågan. Ja, men jag kollar efter snygga tjejer. Mm. Jo, men jag skulle kunna kolla på en snygg tjej och, men jag skulle inte skämmas över att säga till dig att hon hade en bra bakdel eller hon hade en fina ögon eller fint hår. Det hade ju jag sagt till dig. Ja, det hade du. Det hade jag också gjort. Mm, 100%. Ja. Men svaret är det, jag tror de flesta killarna kollar, även om de inte säger det till sina respektive. Det tror jag också. Kika, får man alltid göra. Vad är det mest avtändande ni killar tycker att tjejer gör? Oj, det är väl från person till person. Det är jätteperson till person. Alltså du har ju en killkompis som, alltså han tycker rapar är det äckligaste som finns någonsin. Mm. Mm. Alltså verkligen från person till person, vissa gillar ju inte. Vad hade du tyckt var avtänt om jag gjorde? I personligheten då säger vi, behöver inte säga att såhär, ah, jag luktar på mitt finger när jag torkar mig i rumpan. Mm. Tänker vad äckligt eller rädd. För det gör du ju. Nej men... Du hade någon min du gjorde häromdagen som inte var så jävla nice. Nej, ja men snälla, vi är ju två barn. Men avtändande, det hade väl varit om man inte tar hand om sig själv ändå skulle jag säga. Mm. Någon som inte alltså, ens gör ett försök att ta hand om sig själv för att man känner sig så pass bekväm i en relation att man inte orkar ta hand om sig själv. För det är på något nej, sätt jag fattar, ändå, så hade jag också känt. Man ska väl ändå hela tiden vårna om sig själv, värna om sig själv. Och liksom vara fräsch, lukta gott. Man vill ju vara lite snygg för varandra. Exakt, liksom, precis. Och framförallt för en själv. Liksom. Hur har du känt under de här 3 veckorna i karantänen? Nej, jag tycker du gör det bra. Alltså. Duscha 2 gånger om dagen. Ta det och ser bra ut. Ser bra ut. Nej, men den är bra. Den är bra. Okej, runkbulle, är det på riktigt? Nej, det är inte på riktigt. Jag skojar, nej. Alltså det är klart, det finns säkert människor som har gjort det, men alltså det är väl på riktigt. Men det är ju ett rykte av en anledning, tror jag. Ja, men det är lite krydd också. Bryr sig killar om man är smal och liten? Nej, alltså... Det är väl från person till person, smaksak. Alltså den här videon kommer att se på en där person till person. Ja, men det är ju så, alla är ju smaksak, vissa är, alltså det är som en godispåse. Mm. Alla gillar ju olika, så är det ju. Mm. Alltså, jag föredrar inte liten och smal. Nej. Så. Okej, tycker ni killar att det är jobbigt när vi blir nära era vänner? Nej, det är fantastiskt tycker jag. Det är för men mig... det här är väl också från person till person? Nej, fast vadå nära mina vänner? Det är väl bara någonting som alla ska se som positivt. Alltså sen beror det på hur nära man kommer. Alltså det är klart man kommer hem typ... Du och Boda ligger och skedar och kollar en film. Jag tänkte såhär, bara vad händer? Alltså, fattar du? Alltså, ja, men liksom, ja, men du behöver inte ligga sked. Liksom. Men alltså, nära, då menar jag, jag tror att de menar typ att ni umgås mycket. Och så där. Och jag, alltså, för mig, om jag är kvar i Tyskland eller Spanien eller vad vi än är och du ringer mig och du säger att du är på Gröna med Boda, Stefan och Dalle. Typ, inget hade ju gjort mig gladare. Nej. Jag hade ju blivit skit, alltså avundsjuk, men glad. Mm. Så funkar jag. Alltså att du kommer bra överens med mina kompisar är ju superviktigt. Jag tycker också men... att det är jättenice. Oj, ja. Ja, jag tycker det bara är viktigt. Finns gränser liksom. Ja, skeden så ofta, men resten. Varför tycker många killar att tjejer som ligger med många är lättfotade? Alltså det, är ju från, alltså det tycker jag också samtidigt, det är någonting som var fick lite mer... Tänkte du säga mer... det från person till person, visst tänkte du säga det? Nej, men, alltså det tycker jag är lite outplayed också. Alltså jag tycker det är liksom det var lite 20, 20. Ja, det var lite när vi gick i skolan kanske det var så där att en kille kunde ligga med 100 pers och han var en hingst och en stallion och King Kong, men alltså om tjejen gjorde det så var han en hoe liksom. Mm. Men alltså jag tycker att nu vad fan
Alltså, jag ser inte det på, alltså, att det är så längre, känner jag i alla fall. Utan jag känner att en tjej som, alltså, så länge hon inte blir, eller en kille också, så länge hon inte blir utnyttjad och gör någonting mot deras vilja bara för att bli omtyckta eller för att vara rädda att bli dissade eller något sånt där. Bara de gör någonting. Exakt. Exakt. Om en tjej säger liksom, ah, jag vill ligga med dig, one night stand, that's it, hallas, jag är klar liksom. Mm. Och om det är det hon vill själv, då tycker jag att det bara är nice, då ska hon göra det. Varför ska det stoppa henne om hon är tjej eller kille? Ja, så att jag tycker att det där lättfotade tycker jag, alltså... Då behöver inte jag riktigt ställa frågan, är du feminist? Alltså, jag tror på att alla människor har lika värde oavsett kön, bakgrund, exakt. Så att det tycker inte jag är något konstigt. Okej, hur ska man inleda en konversation på Tinder till exempel? Alltså det beror ju på vad syftet med dejten är. Alltså, vill man gå rakt på sak, då tycker jag man ska... Nej, men om man vill dejta. Om man vill dejta? Oh. Alltså det är bara... Typ, tja, vad gör du? Alltså jag tycker... Var det dåligt? Jag har inte varit med i gamet på ett tag. Alltså. Tja, vad gör du? Nej, men alltså, när jag var yngre så var jag väldigt framåt. Jag var väldigt rak på liksom. Ja, men det är... Jag var väldigt så här, ska vi ses? Alltså, du vet, pappa sa till mig, fega pojkar får aldrig kyssa vackra kvinnor, sa han till mig back in the day. Så jag har aldrig varit feg, jag har alltid varit den som säger liksom, ska vi ses? Och om någon sa nej, så vad heter det, så ingen mer med det, utan många människor tror jag är rädda för den här, som sagt, man skriver till någon på Tinder, den kanske inte svarar. Du frågar, ska vi ses? Den kanske säger nej. Men i slutändan dagen, jag tror ingenting kommer ändras om du sitter där och kallpratar eller gör så att det blir stelt för att sen säga ses, utan bara, tja, vad gör du? Fan vad kul att vi matchade, tycker du ser fett bra ut. Vill veta mer om det, du verkar som en intressant person, ska vi ses på en java? Boom. Jättenice. Förstår du? Bara sådär rakt. Och om människan säger nej, så kommer den förmodligen säga nej senare. Så varför ska du spendera mer tid, din dyrbara tid, lägga på den personen som förmodligen kommer säga nej oavsett? Mm. Det här tyckte jag var en ganska intressant fråga. Är det jobbigt att springa som killen när ni inte har liknande en sport-BH för snoppen? Att den... Alltså det är några man har ju sett som liksom... Har problem. Man undrar ju liksom, ska du tejpa fast den där jävlarna? Liksom. Nej, men det är liksom... Det är en shower, inte en grower, om man säger så liksom. Det är en stabil pjäs liksom direkt. Mm. Behövs inte lägga till någon blod liksom. Men tror du att det är liksom är det oskönt? Nej, men alltså jag har aldrig sett människor, alltså kalsongerna gör ju sitt jobb. Utan kalsonger så hade det varit jättejobbigt, men kalsongerna är ju som en sorts sport-BH för paketet liksom. Ja, men då räcker det. Håller det bra liksom. Okej, när killar snackar sex med varandra, pratar de detaljerat då? Ja, ibland. Alltså det är ju på vissa grabbar jag sitter med, då kör man ju all in alltså. All in all. Ja. Ja. Vissa, nej. Nej. Dekar det här eller? Hur viktigt är utseende? 100% att utseendet är viktigt. Det ska jag inte säga någonting om, på grund av att utsidan ger ju insidan en chans. Men efter ett tag, utseendet spelar noll roll alltså. Så självklart du måste vara attraherad till den du är tillsammans med, det säger ingenting om. Alltså jag måste ju fortfarande vara attraherad till dig för att kunna vara tillsammans med dig, på grund av att jag tycker att... Varför måste man vara attraherad? För jag tycker fortfarande att sexlivet är väldigt viktigt i en relation. Att man vill, att man är attraherad av varandra, att man är närgången, så att man inte bara blir som polare liksom. Att man bara, är du rädd? Är du bra eller? Ja, ska gå utan bajs nu liksom. Fattar du? Utan det ska ändå vara att man känner en attraktion till varandra. Men å andra sidan så... Jag brukar köra det här som exempel, jag brukar säga att... Men vi säger till exempel, om alla där ute tar liksom den människa de tycker är snyggast i världen, okej? Okay? Absolut snyggast. Vi tar för ett exempel Rihanna. Mm. Rihanna säger vi. Säg första gången en kille skulle se Rihanna naken. Han hade fått alltså Baker direkt. 100%, ingen snack om saken, han hade fått Baker. Okej? Okay? Yeah. Nej, men 100%. Men efter man har sett Rihanna naken 200 gånger, då skulle hon stå naken framför mig tvn och man skulle säga, hej, du stör ju mitt i matchen, vad händer? Förstår du vad jag menar? Nej, och då hade det behövt, nej, men då hade det behövts mer för att man skulle få Baker. Men om du skulle liksom ta på mig eller du vet, göra någonting
sexuellt eller sex, alltså någon, så här, någon blick eller någonting, då skulle jag bli attraherad av dig. Men nu är det inte så här, om du kliver i duschen och går in och sätter på dig kläder, det är inte som att jag bara, alltså förstår du, det blir så här creepy, fattar du? Men samt, alltså, men, och det är det jag försöker säga, att efter ett tag så spelar inte, alltså det spelar ingen roll utseendet, för i slutändan av dagen så liksom, du ska ju leva med den här personen, du ska ju vara tillsammans med den här personen, det är ju så mycket viktigare. Men personligheten måste ju också vara attraktiv. Jo, men det jag försöker förklara är liksom, insidan är ju så mycket viktigare, för att när du har sett en person naken x antal gånger, du har varit med den här personen x antal gånger, och så märker du att innanför pannbenet så det klickar inte på någon nivå, då funkar det ju inte. För vadå, ska du bara vänta för den 10 minuter eller en halvtimme eller timmen där liksom, och det kommer ju också försvinna. Ja. Det är inte efter 10 år du kommer bara varje gång kliver i duschen. Förstår du vad jag menar? Alltså det är så här, nej men liksom. Nej men jag fattar du vad jag menar? Det var jättebra svar. Hur viktigt är det för killar att deras flickvän har sköna kompisar? Alltså det är ju självklart ett plus i rockärmen. Alltså det är ju någonting som gör så att man alla kan socialisera. Och i slutändan av dagen när man skaffar familj och barn och såna här saker, då blir det ju oftast att det blir större samkomster, man umgås oftare hemma hos folk och man umgås oftare familjer tillsammans. Så att jag tror att det är det är verkligen ett stort plus om man klickar med den man är tillsammans med, kompisar. Ja, samt familj. Samt familj, såklart. Om en tjej vill ligga på första dejten, vad tycker egentligen killar om det? Nice. Score. Alltså, om man är game för det själv, 100%, varför inte? Alltså, jag tror inte på det där att man inte ska ligga innan. Alltså första dejten, alltså det är, jag tror det där är en skröna liksom. Jag tror att jag kan garantera att det är jättemånga där ute som har sprungit på någon på fyllan, gått hem, legat. Sen kanske det har gått lite tid, man har sett varandra på Instagram eller någonting och börjat skriva, och sen så börjar man dejta efter det. Liksom man har provkört bilen och bara, vad där var en Porsche. Jag måste köpa en Porsche. Förstår man det? Och sen efter det så, alltså jag tror att sex är en bra kickstart liksom. Mm. Alltså funkar man på det planet, då kan man ta det vidare därifrån. Tycker du att tjejer kan gå på toa när en kille duschar? Ja, alltså det beror på om det är number uno eller number dos alltså. Om jag hade gjort tvåa. Tvåa, lite stelt. Jag skulle, det är lite otrevligt alltså. Alltså. Men du kan ju göra det när jag duschar. Nej. Du kan kliva in i duschen när jag sitter och gör tvåa. Ja. Ja, så då har ju du visat någonstans att det är acceptabelt, förstår du? Jo, men det är klart. Jag hade ju inte låtit dig komma in och duscha om jag bajsade. Nej, men du, va? Nu sa du ju, du var ju tvärtom. Ja, okej då. Men det är ju från personen. Är det okej att prutta framför sin partner? Ja. Alltså det är, jag tycker ju mest det är gulligt när du pruttar, för det händer ju så himla sällan, så det är typ en högtid för oss. Jag försöker ja, men vi för att låta. Ja, vi festar ju då liksom. Ja. Då, jag tycker det är jättekul. Jag har inga pruttiga pruttar liksom. Du pruttar ju alltid. Jo, jag pruttar ofta när man tror. Spelar det roll för killar hur många en tjej har legat med? Eller har jag ställt den frågan? Nej, jag har inte ställt den, men det är också från person till person. Vissa bryr sig om det, vissa inte. Jag skulle inte bry mig. True story. Hur får man en kille att bli intresserad? Spel med spelet. Nej, men där får man ju läsa av personer man ska dejta liksom. Men samtidigt ska du ju vara dig själv i slutändan av dagen. Det sa jag innan också, det är jätteviktigt att du är dig själv. Om inte han gillar dig för den du är, så ska du ju inte gå runt och spela som att du är någon annan hela i relation sen. Mm. Det är ju bara jättejobbigt för dig själv. Var dig själv från början. Och om inte han alltid tycker om dig för den du är, då kan du ju inte vara med honom oavsett. Här har jag en jättebra fråga. Tycker killar det är fult med bristningar? Nej, det tror jag inte. Eller det beror på, alltså det var som innan, du sa vissa gillar smala och korta tjejer. Mm. Sen finns det folk som gillar mer booty. Med booty. Mm. So nice guys. Tänk, men en fråga från mig. Tänker ni killar mycket på typ celluliter? Jag visste inte vad celluliter var innan du sa det till mig. Då undrar du bara, vad är hålet i förhållandet? Nej, det är verkligen inte. Men tänker du på mina bristningar? Nej. På mina bristningar? Har du gjort det någonsin? Eller ljuger du nu? Det känns som att du ljuger lite. Oh, gud, nej. Ja. Det var ju skönt att höra. Då är det säkert inte jättemånga som tänker på det. Alltså jag tänkte, mina bristningar tycker jag är skitnat. Det är så här, jag muskler. Det är så vi ska tänka, hörni.
Jättetrött alltså. Det kommer inte med. Okej, spelar sexiga underkläder på en tjej någon roll för killar? Ja, det är klart. Det gör ju den där extra touchen liksom. Det gör en extra touch. Ja. Alltså det är klart att hade du kommit in med varje dag med typ värsta outfiten och det hade ju varit lite too much kanske, men alltså det är klart att har du på dig på sköna string istället för på mamma, alltså mormotroset, då det händer ju någonting. Mm. Super. Mm. Och sen på de här special occasions när du kör all dress up liksom, då är det klart. Det händer ju till liksom. Det gör det. Händer ju något. Ska man inte sticka under stolen med. Är det lite så här peak? Det var ett tag sedan. Men cool. Allt är stängt där, så vi kan inte köpa då. Okej, bara det här är den sista, tänker jag. Okej. Okay. Vad är det jobbigaste personlighetsdraget hos tjejer generellt? Jag gillar inte på tjejer som typ skäms över saker. Men typ så här, alltså det är ju bara från mig. Fast alltså, jag tror, och typ jag har hört många av dina kompisar säga det här dock. Nej, men typ från alltså min uppfattning, det är typ så här, nej men typ. Våga inte ta plats, håller för handen när de käkar eller skrattar eller du tycker, alltså känner, alltså osäker. Jag gillar inte, alltså jag tror osäkerhet. Det är en avtändningsskriv för dig. Ja, osäkerheten är liksom, visa att du är störst, bäst och vackrast, tro på dig själv liksom. Jag tror att det kommer ta dig långt liksom. Mm. För du är störst, bäst och vackrast liksom. Den här är bra. Hur reagerar killar på buspruttar? Det här är sista jag lovar. Buspruttar? Muspruttar. Aha. Alltså det, alltså inom vår, inom vår relation så är ju du den som bryr dig om det. Jag mycket. Men ja, men du tycker ju det är jobbigt liksom. Så jobbigt tycker jag inte, jag börjar garva. Ja, men lite. Alltså jag bryr mig inte. Nej. Jag tycker inte det. Det är ingen grej. Det är ju bådas ansvar att det händer liksom. Eller mest killen nästan. Eller? Mm, jag tycker det i alla fall. Mm. Sånt, alltså, men tror du att killar, har du pratat med någon alltså, som har nämnt det någonsin? Inte en enda gång alltså. Ingen som har sagt det med att den här tjejen hon tåsar med mörran liksom, det var knas. Tåsar med mörran. Mm. Och men jag lovar det här sista. Ja, lovar. Stakar killar också. Ja, sen säkert. Ja, säkert. Alltså kanske inte på den nivån ni jobbar i CSI-grejer alltså, men. Ja, vi är bra på det där. Men killar är säkert också bra på det. Okej. Okay. Chilla Jasperna. Vi bryter där då. Jag vet inte, imagine it. Nej, men vad kul att du kunde vara med. Det var kul, tyckte du det? Mm. Nej, inte. Jo, det var kul. Jag tyckte det var kul. Vad kul. Hörrni, tack för att ni tittat. Om ni inte har prenumererat på min kanal kan ni göra det. Tryck på ringklockan, då får ni även notiser på när jag lägger upp en ny video. Ni får även tumme upp om ni tyckte den var bra. Puss och kram.